Okej, jag vet att det här inte är en video om fotboll, men det här måste bara göras. För som ni vet har jag nått 100 prenumeranter på den här kanalen. Och för mig, när jag startade den här kanalen, jag förväntade mig inte för 5 öre att jag skulle hamna över 15 prenumeranter. Och då var det om vänner och familj skulle prenumerera. Men att jag har nått 100 är bara helt mindblowing för mig. Liksom, vad kan jag säga? Det här är helt upp till er som har prenumererat. Jag tackar så enormt mycket för det. Och även om det kanske inte låter så mycket som till exempel en stor YouTuber, så är det fortfarande en helt sinnessjuk siffra för mig. Bara att se att den där siffran på mitt prenumerationsantal är tresiffrig. För som sagt, jag förväntar mig inte ens att den skulle vara tvåsiffrig ett tag. Så, ja, vad ska jag säga? Jag kan inte göra annat än att tacka varenda människa som har prenumererat på den här kanalen. Tänka sig att jag börjar från ingenting och sen är jag helt plötsligt på 100 prenumeranter. Det kanske lät lite egoistiskt eller egocentriskt det där, men genuint, jag är helt speechless. Jag har haft det i några dagar nu och jag kan fortfarande inte fatta att jag har 100 prenumeranter. Så jag vill tacka så enormt mycket till alla som har prenumererat. Och nu är det bara att fortsätta kötta och nå till och med högre. För ja, jag har gillat att göra det här enormt mycket och jag hoppas att ni uppskattar det jag gör i alla fall. Och jag jobbar på att göra det bättre. Men som sagt, jag vet att det här inte är en fotbollsrelaterad video. Men det här måste jag bara göra känner jag för, ja, jag måste tacka så enormt mycket för det som jag har nått till den här punkten. Jag tänkte som en liten special så kan jag spela spel på internet som heter Pest eller Kolera. Och jag tror ni alla vet vad som det utgår på. Och ja, man får helt enkelt två alternativ där ett är det här och det andra är det här. Och jag måste välja en av dem. Och det brukar aldrig vara något bra och något dåligt. Det är dåligt och dåligt. Så ja, vi ska nog bara hoppa in i det här. Men ja, om ni har någon idé på vad jag kan göra för 400 prenumeranter så är det bara att skicka i kommentarerna. Men ja, nu hoppar vi in. Skulle jag antingen stjäla en äldre kvinnas väska eller skulle jag slå glassen ur en 8-årig flickas hand? Alltså i det här fallet, man kan väl i alla fall bara köpa en ny glass till 8-åringen. Liksom, ja, det är kanske inte så trevligt minuten det händer, men det här kan man göra upp för i alla fall. Självklart kan man göra det för att stjäla äldre kvinnas väska också, men jag antar att den här menar permanent. Och det här är bara okej, okay, men man kan köpa en ny, för den sa aldrig att det behöver vara helt ont på den här. Och 69% av folk höll med mig. Skulle jag antingen trampa på Lego eller slå stortån i tröskeln? Jag har gjort båda av de här och trampa på Lego är åtminstone så här att om du trampar på det på rätt vinkel, då gör det inte så ont. Slå i stortån, det gör ont oavsett vad det gör. Och ja, det är inte trevligt. Och jag slår vad om att nästan alla ni som kollar på det här har gjort det också. Ja, jag skulle välja att trampa på Lego för jag avskyr det här mer än vad jag hatar att trampa på Lego. Och 78% av folk höll med mig. Och jag trodde faktiskt att den här skulle vara tajtare, typ 55-45. Ha en tå för mycket på varje fot eller ha en tå för lite på varje fot? Men här skulle bli en sån mardröm när man har skor, om vi säger så. Jag kanske nog hellre väljer att ta bort att ha en tå för lite på varje fot. Det känns åtminstone som det är mer hanterbart än att ha 6 tår på varje fot. För ja, att köpa skor skulle vara en mardröm. De skulle behöva designas för dig. Och till och med då vet jag inte om de skulle sitta ordentligt. Skulle jag antingen permanent förlora en tå eller permanent förlora 2 tänder? Nu är vi tillbaka på tån. Alltså en tå kan ju liksom inte växas tillbaka eller ersättas på samma sätt. Att förlora 2 tänder kan man ju åtminstone gå till tandläkaren för. Eller permanent, sorry. Permanent, så jag kan inte gå till en doktor då. Eller en tandläkare. Oh, då blir det tuffare. Jag kan bli av med 2 visdomständer. För jag har dem kvar. Så jag kan förlora 2 visdomständer. Det är ingen fara för mig. Ja, jag förväntade mig att den skulle vara tight. 54-46.
Så det är som sagt, den här beror helt på vilka tänder man förlorar, om man säger så. Eller vilken av varje man förlorar. Skulle jag antingen berätta för 1000 främlingar att du är på fullaste allvar tycker om smaken av bajs, eller gå med bajs under naglarna i en hel vecka? Att jag på fullaste allvar gillar bajs. Ja, det skulle ju bli en sjukt bra YouTube-video, det kan man ju säga. Eller inte sjukt, men det skulle definitivt kunna göra till en YouTube-video, den här. Den här är liksom bara rent äckligt och ohygieniskt. Liksom, man skulle inte kunna röra någon på en hel vecka, det kan vi säga. Jag skulle nog kanske hellre välja att ta 1000 främlingar, för åtminstone kan man få ut en YouTube-video av det. Hur man än... om den är bra eller dålig vet jag inte, men... ja. Och plus, folk behöver inte tro på en. Det ska jag säga. Folk behöver inte tro på en. Det är vad jag säger. Skulle jag antingen ha smaklökar i min anus eller stoppa ner fingrar i en köttkval? Så det här betyder att varje gång jag går på toaletten så att säga, så kommer jag känna en äcklig smak där. Eller så kommer jag behöva förlora två fingrar helt enkelt. Ja du. Ja, båda de här låter inte så kul. Alltså vad jag än väljer här så kommer det bli fel. Men om jag väljer den som är typ mindre helvetisk, så väljer jag väl kanske ha smaklökar i min anus. Den där blev mycket, ja, 73% av folk. Jag tror den här skulle bli mycket tajtare om jag skulle vara ärlig, återigen. Nej gud, den där var bara äcklig. Okej, skulle jag antingen bryta nacken av en kanin eller stoppa ner en sköldpadda i en mixer? Den sa aldrig sett på en mixer. Det är allt jag säger. Den sa aldrig sätta ner en sköldpadda i en mixer som är på. Den här säger bara rakt av bryt nacken av en kanin. Så om jag kan leka runt den här, så kan jag ju faktiskt välja den. Eller det är liksom, nu kommer jag behöva försvara mig från att jag skulle lägga en sköldpadda i en mixer. Det trodde jag inte jag skulle göra idag. Men den där sa aldrig att den behövde vara på mixen. Den sa bara lägg den i en mixer. Den sa aldrig sätta den i en... eller stoppa den i en pågående mixer. Medan bryta nacken av en kanin, det är liksom bara nästan garanterat att dö. Ja, du. Jag vet inte riktigt den här. Vara världens rikaste man / kvinna, men bli förflyttad 1400-talet. Eller ha en normal ekonomi under 2000-talet. Jag känner att vi tar många saker vi har idag för givet. Så jag väljer att ha en normal ekonomi under 2000-talet. Det här är liksom, man hade inte haft saker som teknologi på det samma sätt. Eller man hade inte ens haft teknologi. Och så, ja. Det känns som att rikedomen hade kunnat spenderas på mycket mer begränsat, om vi säger så. Bli hyvlad med en osthyvel i ansiktet eller få naglarna på dina händer utdragna med en tång. Jag menar, jag ser ut som att jag gjort det här ändå, så skulle inte vara något helt nytt för mig, eller? Och gud, den där var 51-49. Ja du, den här. Nej tack på någon av dem. Suga på en bli slagen i ansiktet med en krossad glasflaska. Vad är fel på 51% skulle suga på en blodig tampong. Det är så här man får sjukdomar. Det är allt jag säger. Folk är freaks. Folk är såna freaks. Halka och slå ut dina framtänder. Bryt samtliga fingrar på dina bägge händer. Alltså, jag säger, med tandläkaren så kan man i alla fall fixa det här fort. Och jag känner ändå att man kan överleva en stund utan framtänder. Det kanske inte är optimalt, men det känns som mer görbart än att bryta samtliga fingrar. Man skulle behöva hjälp på käk och allt vad det gäller. Så, ja. Va? Hur? Liksom, om du bryter dina fingrar, du kommer inte kunna hålla i allting hur som helst. I alla fall inte tillräckligt med kraft för att kunna käka vad som helst. Du skulle kanske kunna käka soppa och typ en glass, och det är typ allt. Medan sen här åtminstone, du kan gå till tandläkaren så fort det går och få det fixat. Det här kommer också ta tid att läka, kommer jag säga. Den här, nej den här, nej. Den här köper jag inte från det här. Vinna storvinst på lotto eller leva dubbelt så länge. Alltså jag säger, leva längre, det är någon, en sån här idé som är liksom, den låter kul på pappret. Men jag skulle vara dem att typ efter typ 50 år av att leva längre än vad man egentligen i genomsnitt borde. Är kanske, eller borde, ni vet, genomsnitt över vanliga.
Bara det skulle jag, tror jag, kännas tråkigt som den. För inte bara kommer folk och runt dig att ha gått bort vid det här laget. Plus så kommer du att åldras så att du är typ 128 år gammal liksom. Och då kommer din kropp bara inte funka för 5 öre. Så det låter bara som ett rent helskotta på jorden, om vi säger så. Att vinna stor vinst i lotto, 100%. Det var inte ens ett snack den där. Sitta i fängelset i år eller ligga i en koma under 3 år. Alltså, ligga i en koma generellt låter som ett helvete. Så jag kan ta och sitta i fängelse i år, i ett år. Framförallt om du sätter mig i Norge, då kan jag gärna sitta i fängelset i ett år, det kan vi säga. Vi tar 5 till. Förmågan att kunna snabbspola tv-reklam, förmågan att kunna sätta en mental veckaklocka. Alltså den här känner jag skulle vara hjälpa mig att bli mycket mer produktiv, så jag väljer den faktiskt. Jag misstänkte att folk skulle välja tv-reklamen, men för mig, det här känner jag bara skulle kunna hjälpa mig att bli mycket mer produktiv. Så ja, jag väljer den 100%. Även fast den andra inte lät illa. Få slangen från en högtryckstvätt på full effekt nerförd i halsen. Borra 15 stycken tandpetare rakt igenom ditt tandkött. Den här känner jag att den här kommer man nog kanske inte överleva för att berätta storyn, för organen måste någonstans bli riktigt screwed up. Så jag väljer väl den här tandpetare, hur obehaglig den än må vara. Ja, 50-50. Men jag känner att den här så kommer man kanske inte leva för att tell the tale liksom. Den här är ju åtminstone, den känns som att man kan överleva den, men det kommer svida och göra något väldans ont. Ha aldrig mer kunna lyssna på musik, aldrig mer få använda det engelska språket. Jag känner att i dagens samhälle så kommer du inte kunna överleva utan det här. Men i det här fallet så, det är liksom, det kommer bli tråkigare, men åtminstone så känns det som att du kan överleva mer utan det här. Det är inte kul att göra sig av med, men nu är det vad det är. Jag hade hellre tagit att kunna det engelska språket. Okej, för att avsluta den här videon, eller som den sista frågan, så har vi nog hittat en väldigt bra här. Få reda på att din partner varit otrogen med 12 stycken personer, eller få reda på att din partner varit otrogen med en person. Okej, hur ska jag kolla på det här? Grejen är 12 personer. Det här skulle liksom, båda de här skulle svida på ett ganska så olikt sätt. Den här skulle liksom vara så här att, gud vad jag bara en affärspartner för dig liksom. Medan i det här fallet så är det liksom, få reda på att din partner varit otrogen med en person. Då blir det liksom bara, det går jag rakt in i själen liksom. Det skulle liksom, framförallt också om man har varit ihop länge och sen gör personen bara så här. Det blir liksom, det är partners fel oavsett. Jag skulle nog kanske välja att hon är kanske otrogen med en person. För åtminstone skulle jag inte känna mig som en affärspartner. Och roligt, 69. Men ja, det här är liksom, hur ska man säga, jag skulle inte vilja vara, känna mig som någons affärspartner. Det låter bara som en besvikelse som är på väg att hända. Det känns som att ens hela relation skulle vara en lögn. Medan i det här fallet så blir det ändå att det är någonting som tog helt slut mellan oss två. Så jag tar nog hellre den här. Men där har ni det. Här var videon för idag. Och jag vet att det här inte var fotbollsrelaterat. Och det var kanske inte den roligaste videon på det sättet. Men samtidigt, jag ville försöka hitta något sätt att tacka för 100 prenumeranter. Och nu vill jag också prova ut lite videoidéer när jag ändå kommer plugga en massa och kommer bli upptagen en del. Så jag ville prova att göra lite saker utanför fotboll också, så att det möjligtvis kan låsa upp dörrar till framtida videos. Men jag hoppas att ni uppskattar den här videon för vad den är. Och ni får gärna kommentera om det finns någonting jag kan göra för att 400 prenumeranter. Om ni gillar denna video, och glöm inte att gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde det, kom ihåg att dislika och kommentera varför ni gjorde det, så jag kan utveckla dessa videos. Tack för 100 prenumeranter. Det var allt för idag och ha det så bra.